Fast det inte jag filmar där. Jätte. Vill du inte? Ja. Hej. Hej, jag heter Anja. Hör du mig? Hej. Sluta. Hej. Sluta nu. Jag vill också. Men sluta. Kommer mitt ljud fram på kameran? Hej. Då ska jag bara ta den här lilla ensam. Nu att han lägger sig ner. Och Fia står. Varför kommer mitt ljud med?